Ja, IFK Timrå vinner derbyt mot Söråker på Söråkers IP i division 5. Adrian Nyman, spelande tränare IFK Timrå, 4-1. Starka papper. Ja, man kan ju inte säga något annat än att man är nöjd. Även om det inte blev 7-0 som mot Södermalm, så får man väl ta en 4-1 vinst. Sen var de ju schysst och Söråker sina bjuder på hamburgare. Ja, de bjöd på både mål och hamburgare idag. Men ja, vi tackar väl mest för målen. Ja, det var ju några bjudningar där. Ja. Men det, man ska utnyttja dem också. Ja, men precis. Det är ju för att vi är där och pressar som vi kan nappa upp dem där. Mm. Liksom, lite slarvet som blev för deras del då. Det var 3-1 i paus. Ganska jämnt inläggen av andra. Sen får ni en omställning, gör 4-1. Och sen har ni kunnat gjort både 5, 6 och 7. Ja, egentligen vill man ju liksom fortsätta sätta bollarna. Men det blir ju lite stiltje i matchen. Vi gör mycket byten och folk byter positioner kors och tvärs. Så jag tycker visst, jag tycker vi tar 4-1 idag. Och så får vi sätta mer bollar de andra matcherna som är kvar. Vilka vill du ge lite extra beröm idag? Tyser gör ju hattrick då, Tyser Chukwara. Ja, gör man ett hattrick så måste man väl få lite beröm. Brukar man alltid få på lokalfotboll när man gör hattrick? Nej, men sen är ju André Westergren en jättestabil pjäs där bak. Så man kan väl säga att hela centrallinjen med André Westergren, om man börjar bak från där, och så upp till Elias Granlöf på mitten, och så Tyser som är framme och knoppar in bollarna. Ja, och du själv gör ju ingen skitmatch heller. Nej, man försöker vara så hjälpsam man kan. Jag började som forward och så fick jag kliva ner i försvaret sen efter skada. Ja. Vi fick, Gabriel Söderberg fick en smäll i huvudet och det var inte ja, läge att spela vidare. Hur var det med han? Ja, nu går han runt och är glad att äta hamburgare, så att jag tror att det är lugnt, men han får nog vila. Finns ingen bättre medicin än 3 poäng? Nej, men precis. Ja. Det är väl därför han är så glad nu. Eller så är han groggy. Jag vet inte. Ja, men gratulerar till segern och nu häng på den här andra platsen som med all säkerhet betyder spel i division 4 nästa år. Mm. Men jag tror att eftersom vi har ju kryssat mot Viskan tidigare till exempel, så att det finns ingen match man kan ta för givet, utan man måste kliva in matchen börjar och bara mata på som vanligt. Annars så får man 2 i baken och så är det förspacke. Ja, men jag satt i en bra position i alla fall. Mm. Ja, vi är nöjda med den. Lycka till i fortsättningen i höst, Adrian Nyman, tränare IFK Timrå. Tack så mycket. Tack.